Det här är ju tredje säsongen av Tunna blå linjen. Om du skulle beskriva den med tre ord, vad skulle det vara? Knark, kärlek och dåligt väder. Hur ser det ut då? Kommer det komma en säsong 4 eller börjar säcken knytas ihop här vid säsong 3? Den knyts och den knyts, men det är inte riktigt mitt beslut att ta. Men som det har kommunicerat så är det här sista säsongen. Mm. Du har ju ändå spelat Magnus nu ganska många år. Blir det umgås ni skådespelare någonting privat utanför inspelningen? Ja, absolut. Det gör vi. Vi har god kontakt allihopa. Har ni någon Tunna blå linjen gruppchatt? Det finns. Det finns. Vad heter den då, gruppchatten? Den uppdateras ju för det kommer in nya roliga skådespelare och människor i vår familj. Så att nu heter den väl TBL3 kanske. Något sånt. Vem är mest aktiv i gruppchatten? Mustafa skulle jag säga. Nu har du ju spelat polis under ganska lång tid. Men har du någon gång gjort något olagligt som barn kanske, något hiss? Ja, jag somnade på en häck utanför Grand Hotel i Lund. Och fick tillbringa natten och sova ruset av mig. Det är väl det mest galna jag har gjort. Varför brukar ni få för reaktioner från poliser då? Hur verklighetstroget tycker de att Tunna blå linjen är? De tycker att den är väldigt, att den ligger nära verkligheten och många tacksamma meddelanden och samtal om att det för första gången i Sverige kanske skildras det liksom vardagliga polisiära arbetet som de går igenom. Och den är ju så otroligt populär, serien, och ni spelar in på öppen gata. Ja. Det måste bli lite svårt ibland, eller hur går det till? Det är svårt. Alltså Malmö är Malmö. De är inte svåra, utan de är snarare tvärtom. Det är ju, oftast är det så att folk gärna vill vara med. Och sen så förklarar man för dem, okej, men då får du kanske stå här och i bakgrunden i 6 eller 8 timmar och frysa. Men det är ju många som vill vara en del av den här och som är stolta över att vi berättar deras stads historia. Och någonting som många brukar bli lite förvånade över är att du har en annan dialekt i serien. Har du något trick för att så här, nu ska jag koppla på Magnus? Nej, det går ganska lätt. Jag är uppvuxen i Skåne så jag har ju nära till dialekten och sådär. Det är väl den cyniska rynkan mellan ögonen och sen så åker kängorna och uniformen på och sen så är jag hemma. Bästa sommarminnet 2024? Min son lärde sig simma. Vad är det dyraste inköpet du har gjort senaste året? En resa. Jag vet inte, jag köper inte så mycket prylar. Vad kan det ha varit? En soffa kanske. Hur ser en perfekt fredagskväll ut? Perfekt är väl kanske en pastasallad, sticka iväg till ett badställe, bada där kanske med mina barn och sen så kanske kolla en film på kväll.